As an engineering and software company, Etteplan wants to make it possible for future generations to study technology and acquire the skills required by the future Internet of Things early on. We are involved in the International Microbit project, designed to promote the teaching of programming in schools. Microbit teaches programming in an easy and fun way using a small microcomputer. The Microbit computer brings programming from the virtual world to the physical world and helps kids observe and control different phenomena. Programming can also be combined with other theoretical and practical subjects. Vi befinner oss just nu i Bosunds skola i Larsmo och i klass 4B, en klass med 16 elever. Med den här klassen har jag jobbat med mikrobit ungefär ett år. Allt som allt har jag hunnit bekanta mig med mikrobit sedan 2017. Mycket liten och bra sån här mikrokontroller som passar bra när man ska bygga olika grejer och behöver få någonting smart som ska styra de här grejerna. Där är Venlo, är vår kompis robot och han funkar så hon trycker på A och så kommer det upp en siffra här och så har vi en lista där det finns personer och så kan man trycka här vad man ska göra eller säga. Vi har gjort en robotbil med automatisk tidtagning och ett mattespel. Programmering i sig själv kanske inte ger så mycket, men att det ger ju en förståelse av det här samhället vi lever i. Allt omkring oss är programmerat. Vi har telefoner, vi har trafikljus, vi har automatiska dörrar, vi har bilar som känner av hur långt de är från varandra. Och med hjälp av programmering så kan man förklara de här fenomenen lite lättare. Hur är det att programmera? Det är roligt och lite spännande. Ja. Jag tycker det är roligt, men ibland kan det vara ganska svårt. Men mest är nog roligt. Mikrobiten är billig. Många av de här programmerbara grejerna vi har så kostar ganska mycket. Sen är den lätt att ta i bruk, för du behöver inte heller fundera på programmeringen så mycket. Du behöver inte ladda ner något program, allt finns färdigt på nätet. Den här makecode.org-sidan, så med att gå via den så behöver du ju inte ha ens mikrobiten till en början, utan så länge du väntar på att få dina mikrobit så kan du köra dem och provköra den på acceleratorn som finns i datorskärmen direkt.